Då var man på väg till kaninerna igen då. Fast den här gången är faktiskt min väninna jag ska till så. För att hon hörde av sig. Som ni vet så skulle vi åka och kolla på kaninhornen nu i veckan. Men det blir idag istället. Yay! Så det får ni hänga med på. Och vi ska även inom ett godisställe också med massa godis. Men dock så, jag får se om jag kan filma mycket så jag får se vad jag gör. Men jag kan inte. Nu kommer det en bil också. Jag kan inte köpa alltså färggodis till mig för att för ett tag sedan så hade jag riktiga såna här typ nisselutslag eller man ska säga. Så jag vågar mig inte på det. Jag vill plocka lite choklad och lite såna här andra grejer som jag kan äta. Men det ska bli kul att komma dit i alla fall. Och sen så ska vi då åka och kolla på kaninhonan och förhoppningsvis så har vi med oss henne hem. Så att ja, det blev lite annorlunda än vad jag har sagt innan, men så är det. Min väninna och jag är väldigt spontana. Jag tänkte så också liksom när jag satt i soffan hemma. För jag var på loppet innan idag, men det har jag inte filmat och så. Och vad den blinkar i. Men i alla fall så ska jag säga nu igen. Tappar tråden. Nej, men jag filmar inte det jag står liksom. Det var inte så mycket att se heller för den delen. Men när jag kom hem då satte mig i soffan. Tänkte jag så liksom bara att undra om jag ska skriva till min väninna och fråga om hon vill åka och kolla på kaninen idag istället. Men jag behövde inte göra det för att hon skrev det till mig istället. Så det var som att vi hade tankeläsning nästan med varandra. Och jag tänkte samma grej så. Så ja, men jag ska gå dit nu så fort jag kan. Hon skulle snart komma hem. Så vi hörs väl sen när jag sitter i bilen eller någonting igen tror jag. Jag får se lite hur jag filmar. Om det blir mycket bilåkande eller hur det blir. Jag får se lite hur jag ska filma. Men vi hörs helt enkelt om en liten stund igen. Hej så länge. Ja, så nu har vi hem det här bak. Vi ska få se henne sen. Jag har inte filmat så mycket för att ja, vi gick snabbt in på godisstället och så klarade vi att titta på henne. Men ni ska få se henne nu. Äntligen kommit hem med henne. Eller varit hemma en liten stund så. Och det funkar faktiskt väldigt bra mellan dem. Det har inte varit någon aggression än så länge. Med mer nyfikenhet och lite så. Men vi behöver er hjälp. Vad ska hon heta? Det ska passa ihop med Gullan och Kalle. Vi vet inte alls vad hon ska heta än så länge. Jag tänkte på Gullviva, men det passar ju inte. För hon är ju inte alltså, gul eller någonting sånt. Eller guldig alls. Så att kom med förslag på vad hon ska heta. Hälsotyp och G kanske. Antingen K eller G kanske, någonting sånt. Men Gullan har blivit lite rolig nu sen vi släppte in den andra. Nya familjemedlemmen. Hon det går att klappa henne hur lätt som helst nu och allting. Hon har ändrat sig helt och hållet i hon jag har här nu. Tror jag. Nej, hon är där borta. Jag tror det. Jag är inte helt säker. Det är hon här, Kalle. Eller? Nej. Jag tror det där är Kalle. Och det är Gullan som är där. Nu är de på henne igen. Kom med. Kalle, Gullan. Kom med. Kom. Kalle, Gullan. Låt henne vara. Kom. Kalle, Gullan. Men du kan inte gå på henne, hör du? Upp. Kom med.
Så. Rädda om henne. De är lite klumpiga. De förstår inte att de är så stora. Skillnad från henne. Hon tar det väldigt bra. Så att det blev inte jättemycket filmande. Det var inte så lätt att filma. Och så jag tänkte ni vill inte ha så mycket med bilfärd och sånt kanske. Så att jag struntade faktiskt i att filma det. De är väldigt nyfikna på henne. Och hon är väldigt snäll och låter dem också komma fram och hälsa liksom och allting. Du ska inte vara här, katt. Katten var precis här, hon ska inte vara här. Speciellt inte nu med den här lilla nykomlingen. Jag tänkte på flinga, snöflinga och sånt också, men det passar inte henne. Hon är inte helt vit. Hon är ju typ så här lite svartgrå är hon typ, så att man kan inte tro det, men hon är lika gammal som de här två, eller ja. Men det är det att hej. Hej. Så nyfiken på henne alltså. Åh, fin. Men hon, ägaren som hade kaninerna, så hon hade faktiskt blivit lurad. Hon trodde hon hade köpt en renrasig belgisk jätte. Men det visade sig att det var en blandning på belgisk jätte och värdur. Men vi håller tummarna på att hon kommer att fortsätta ha raka öron. Hej! Hallå! Hej! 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 Jag är nästan mer nyfiken för dem än vad de andra. Åh, du är hungrig. Hon får ju knappt äta här, du Kalle. Kalle är helt överförtjust igen, men det är ju bra för de ska ju bli ett par, sen är ju tanken. Ha ungar ihop. Nej, men det här kommer bli jättebra. Hej! Men, Kalle, låt henne äta. Hon är ju hungrig. Oj, vilka skutt ni gör. Hej. Nej, men jag verkar vara väldigt glad i alla fall för att de hoppar och studsar och har sig allting. Men jag ska filma lite närmare så ni får se henne lite bättre. Så hörs vi om en liten stund igen. Hallå, hej kompis. Hej kompis. Hej. Du ska inte alls bita i min jacka. Mm. Hej vännen. Hej vännen. Hej. Snäll nu. Snäll, ja. Man ska vara snäll.
call you. Give you my watch and my car keys too. You're at the bottom of the bottle. I got nothing left to lose. I give away all my money for you. Give all my watch and my car keys too. Put you at the bottom of the bottle. I got nothing left to lose. I can stay for one more drink. I can go home with the next girl to me. But I'm watching it while I'm searching you. And there's nothing I can do. Guess I'm happy for you. Jag ska stänga till dörren. Ska du titta om? Åh, vad fint. Åh, du vill titta om. Var du var den hos dem? Gulligt. Åh, men då var gulligt. Var försvann hon? Kissen. Vad har jag sagt? Ja, vad har jag sagt? Vad tog hon vägen? Där är hon. Hej tjejer. Hej. Titta, morot. Titta, morot. Kom. Hej. Tjenare, har ni fått en ny kompis? Har ni fått en ny kompis? Har ni fått det? Jag har fått en ny kompis. Fy vad kallt det är. Jag får nästan ta och stänga. Åh. Vad gulliga ni är. Åh. Gräver den, ni sover, det är ju jättesmart. Jag ska ta och stänga till dörren lite för jag tycker det är kallt. Har du fått en tjej? Har du fått en tjej? Staring at me.
Look at her heart. It bleeds for you. I don't know where she's gone. I hope we can make it through. So I dwell in a lonely house. It vanished so long ago. Left no trace. Now you've been talking in your sleep. Oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you've had enough of our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second. We're broken, just bend, and we can learn to love again. It's in
running wild again. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is heaven then. You've been having real bad dreams. Oh, oh, you still lie so close to me. Oh, oh, there's nothing more than empty sheets between our love, our love. Oh, our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. I never stop, you're still written in the scars of my heart. You're not broken, just bent, and we can learn to love again. I'm seduction rise, I fix it for us. We're collecting dust, but our love's enough. Yeah. Nu springer ni som skjutsingen här inne. Ni kommer vara så trötta sen i natt. Då är det dags för mig att gå hem. Min väninna kommer förhoppningsvis snart hem igen och titta till dem. Men jag har gett dem, jag gav dem lite extra halm så att de har lite extra att göra. Men jag tycker faktiskt överlag att det funkar väldigt bra. Nu springer de väldigt mycket så här runt omkring och sånt, men det är fortfarande inget aggressivt beteende, utan det är liksom mer fortfarande nyfikenhet. Ja, lite så här liksom. Vi har ätit tillsammans och allting. Och jag satte in en skål till också, till henne. Och lite så. Så att hon... Och sen la jag lite hö lite överallt. Så att var hon än kommer så kan hon äta hö. Så hon också får i sig mat och så. Men att hon är väl lite så här rädd när de andra kommer. Men jag tror att jag vågar lämna. För jag tycker ändå att det går väldigt bra. Så att hon är väldigt, väldigt snäll kanin, hon måste jag säga. Hon är väldigt, väldigt snäll. Hon har inte gjort något utfall överhuvudtaget. Så att, oj! Nu tänkte jag ta mina grejer här. Godiset som jag har köpt. Fast det var inte jättebra påse. För den är sönder påsen, så att jag får se om jag ska lösa det. Men ja, jag hoppas på att de ska klara sig nu. Det är mer än så här kan man ju inte göra liksom. Man kan bara hoppas på det bästa. Men jag tänkte jag kan visa snabbt vad jag har köpt också. Inte för att så mycket så visa. För det är liksom... Ja, alltså godis så. Men jag köpte någon sån här. Med massa olika choklad. För 20 kronor. Och sen så... Köpte jag till min sambo. Oops, jösses. Till min sambo köpte jag lite sånt här blandat färggodis som inte jag kan äta. Så det får han mumsa på själv. Och sen till mig, så är sånt den här påsen blåser iväg. Jag lägger i den här igen. Till mig blev det då som lite såhär choklad. Bara choklad. I princip lite lakrits, men annars är det bara choklad. Till mig. Det blir ju sådana mat att tåla det andra. Så att, ja. Men nu ska jag bege mig hemåt, för nu fryser jag rejält alltså. För det är liksom inte så varmt längre om man säger så. Så nu ska jag hem och fixa pizza. Men det filmar jag nog inte, för jag tror jag avslutar vloggen här faktiskt. Eller inte vloggen, men videon här. Faktiskt. Kanske ska lägga den där ner istället så att den åker ut. Så. Yes. Men det var allt för den här videon. Jag vet att den blev lite konstig, men det blir så ibland när jag filmar. Jag är inte så van vid att filma vid offentliga platser och såna här grejer liksom. Och ja, jag måste helt enkelt bara lära mig att göra det. Men vi kände att vi hade lite bråttom också, så jag kände att jag ville inte hålla på att filma där inne och ta upp tiden med det. Så att jag får filma en annan gång när vi sticker dit, för vi ska dit igen sen. Så att ja, men nu måste jag vara med mina händer. Så att nu, mina vänner, säger jag faktiskt hejdå. Så får ni ha det så himla
bra så länge, så ses vi nästa. Hej då!